Hej, Alexander, jag är ute på rikspromenad. Jag har gått ungefär 4 kilometer, 3-4 kilometer. Skissa nästan, ja, ungefär, kanske 4. Här kom vi. Och så gick jag, har jag gått här förut. Men nu ska vi gå till det här hållet. Får se. Men Alexander tror att han har gått här förut, att man kommer tillbaka till där brasan brukar vara ungefär. Vi får se. Jätteskönt väder, går att prata lite om allt möjligt. Där ligger solen och klockan är nu vid 18-tiden. Var nu 18.30 eller? 19.30. 19.30? Och så mycket? 13. Va? 19.13. Ja, då ligger solen ungefär västerut kan man säga. Så vi, det här är ungefär söderut som ska gå nu. Och vi bor ungefär åt det håll som jag filmar nu. Så vi går hemåt igen. Fast jag vet inte var vi kommer fram riktigt. Det var ju sjön här borta också. Så. Men vi går och ser. Det är lite kul. Spännande att se. Här nere ser man vatten också mellan träden, lite svagt. Hej då!